Tjena folket och välkommen tillbaka ska ni vara till en helt ny video här nere på kanalen. Idag blir det ingenting särskilt utöver att jag ska ta och svara på era frågor. För jag tror att det är bra att göra det ibland så att ni får svar på det ni undrar. Och jag tänker mig att jag kommer göra detta idag under tiden att jag gör lite ärenden. Så jag kommer filma mestadels av detta i bilen här. För jag ska åka iväg till lite olika ställen och så, men det blir mysigt. Jag har bett er skriva era frågor som ni undrar till mig på Instagram. Men innan vi kör igång så vill jag... såklart passa på att säga det här till er. Som ni säkert vet så släppte jag ju en klädkollektion tillsammans med Mad Lady för inte så länge sen. Det är inte så länge sen, men det är redan jeansen som var med i den kollektionen är slutsålda till exempel. Så det har gått väldigt bra då tycker jag. Väldigt sjuk känsla, speciellt för mig liksom som har skapat de här kläderna. Men det finns inte så jättemycket kvar nu, så att därför kommer jag och Mad Lady nu släppa ett väldigt bra erbjudande för er. Och det här är, ja, det, alltså det är svinbra. Det är att om ni går in och shoppar två plagg ifrån influencer-kollektionerna så får ni 50% rabatt på köpet med kod Mad 50. Jag tänker att jag kan visa lite grann hur jag tycker det är snyggt att styla min kollektion då, hur jag har tänkt. Typ den här hoodien som jag på mig just nu är väldigt clean och ja, man kan ju styla den med lite vad som helst egentligen. Idag till exempel så har jag bara på mig den till ett par härliga sådana här militär mjukisar liksom, för att jag är kosig idag och den passar till det också. Nu är ju de slutsålda, men jag tycker också att jeansen som fanns i min kollektion, de helt svarta som är som denna, helt svarta med vita kontraster, men jag tycker det är coolt också i och med att det är samma princip på båda plaggen. Ja, men till vad som helst liksom, här har jag bara på mig ett par cykelbyxor till. Jag tänker liksom att det här kanske var, ja, lite kallt nu kanske, men till sena sommarkvällar så har jag med den här liksom i ryggen. Eller så har jag den hängande så här knytet runt midjan. Och sen när det blir lite kyligt så har jag den över, för det passar ju till allt. Det passar ju till allt för fan. Det är ju en väldigt clean kollektion med liksom mycket svart i princip bara och lite orange då. Så hoodien passar ju även till de här på byxorna som jag har också i kollektionen då. De här finns ju kvar. Och det är det som är så kul, och jag tror att det är det som är anledningen till varför jag har sett så många olika typer av människor ha på sig kollektionen. För att det passar liksom. Jag är jättestolt. Alltså det var bara coolt. Om jag får ha en önskan gällande kollektionen så är det att jag vill gärna se lite fler killar. Att alltså man vågar liksom våga. Till och med de här cargobyxorna är ett par byxor som Eskil rockar så nice. Och min pappa har köpt den här tröjan som jag har på mig just nu. En sån här hajtröja. Och han rockar den. Det ser ascoolt ut. Jag bara menar så att man inte blir blind i att det är en tjej som har släppt kollektionen. Och jag tror faktiskt att det här är byxorna som jag gillar mest och styla till den här tröjan. Det har jag ju även på hemsidan. Men det funkar ju också till ett par helt typ svarta jeans om man tycker att det blir för mycket. Det här var ju svincoolt. Det inte jag tänkt på tidigare. Det är verkligen en grej man kan göra med den här hoodien. Det är att ha den och så ha liksom, ja, men som jag har också, så här guldiga smycken. För det sätter ihop sig snyggt. Jag tänkte ju att jag skulle köra den här frågestunden idag under dagen så här när jag körde bil. Och det, alltså, hur ska jag kunna göra det när jag kör bil? Ja, jag är hemma nu i alla fall och jag tänker att jag kör en gammal vanlig hederlig frågestund här nu helt enkelt. Jag har klippt av mitt hår by the way. Jag tänker att jag kanske bara ska säga det. Att ja, varför? Alltså det, jag säger inte att jag inte trivs i det. Jag tycker att det, ja... alltså jag får helt enkelt bara rocka det. Jag gillar det på det sättet att det ser mer fylligt ut. Och det ser fräschare ut. Och inte så slitet ut som det är. Det var det som skulle till helt enkelt. Jag var tvungen att klippa av topparna. Och det här var det som skulle av. Kommer du att tävla något i hundsporten? Det här är ju faktiskt lite kul för att jag antar att du menar weight pull. När du skriver hundsporten. Det är lite kul för att det är flera som har frågat angående detta. Det är kul att ni har lagt det på minnet. Jag sa ju det första gången jag gjorde en video där när Anton testade weight pull första gången. Och då sa jag det att, ah, alltså att man kan tävla det här. Jag tror fan att jag kommer vilja göra det så här. Och jag kände det då, men nu känner jag har inget suger för att jag vill tävla. Jag älskar weight pull och jag tycker om hela grejen med att köra det hemma för mysets skull och för deras hälsas skull. Och jag tycker det är kul också. Men inte på den nivån faktiskt att jag vill tävla, för då blir det helt plötsligt något annat. Då är det inte bara, jo det är ju hobby då, men ni fattar vad jag menar. Ja, jag vet inte, jag är inte sugen på det bara. Sladdar du något? Har du några planer på annan Volvo efter vintern? Ja, det har inte blivit så mycket sladd nu här den här vintern. Det var ju förra året, då var det ju hälften som massa sladd då. Jag tycker det är roligast att åka ut och sladda då när det är snö. Och det har inte varit någon snö. Det har snöat lite idag, men det är 5 plusgrader liksom, så det är inte så att det blir till något. Men jag åker ut och sladdar direkt om det kommer snö. Jag tycker det är fett kul. Låter så, ja, jag gillar att sladda. Det är ju fett kul, det är det ju. Och om jag ska köpa en annan bil, nej. För att det är så här, jag vet att jag hade ju en Volvo 740 och den sålde jag ju efter den vintern där. Jag köpte ju det i en vloggmånad på kanalen. Jag ångrar det nu att jag sålde den. Eller gör jag inte det längre nu när jag köpte en ny, men jag gjorde det nu när vintern kom och jag så här kände, jag vill ha en vinterbil, varför sålde jag 740? Du verkar jättesnål. Hur gör ni med er
hur gör ni med er hyr? Alltså hyra och kostnad till hemmet. Jag, snål, kan ringa alla de jag känner. De vet om det att jag är en väldigt generös människa. Oj, jag bara vill säga mycket saker nu, men det kan jag inte säga här inför kamera. Det är ju saker till mig själv också, men ni allihopa ser på mina videos så jävla mycket. Jag spenderar faktiskt fett mycket pengar och det kanske är till mig själv, ja, men det är inte, jag är inte snål. Jag har fortfarande ont i brösten. Finns det något du måste undvika att göra? Ont gör det inte. Det gör det faktiskt inte, men det enda jag får ibland är att det sticker lite grann i dem. Det är stickningar och det är ingenting som är onormalt, men det gör det. Speciellt i det högra här, att det sticker, men inte så att man bara ah, man bara känner att det är där liksom, och så går det över efter några sekunder. Men jag har inte ont annars liksom, när jag kan klämma så här och trycka så, men ja. Nu har jag inte gjort det på länge, för det är en sak jag inte ska göra här nu. Jag tror det är 3 månader efter operationen så ska jag inte klättra och så här. Det är därför jag inte kör Ninja Warrior nu, för jag får inte hänga och göra så jättemycket träning, inte bara att klättra, men inte träna bröstmusklerna så mycket. Jag har någon gång hamnat i en situation där jag har utmanat bröstmusklerna och då har det känts, men inte så här, kanske inte så extremt jättemycket, men då känner man av att man har gjort en operation då. Men det kommer inte vara så för evigt. Det tar ett tag, för de ligger ju, implantaten är under musklerna liksom. Den eviga frågan jag alltid funderar på är: suger du fortfarande på tvättsvampar? Det gör jag inte. Har du någon gång känt dig utanför gällande YouTubers? Nej, det har jag inte. För att jag vet inte, det har alltid varit så att jag har, det har inte varit så mycket sånt det sista typ. Det var mycket det här tag med TubeCon och sådär. Då var jag i många situationer tillsammans med andra youtubare. Men jag har alltid varit den så här att jag sätter mig själv och jag trivs med att sitta där själv. Jag har inte något intresse av att hänga med i den här gängen, helt ärligt. Jag bara känner inte det. Det hör både till min personlighet att jag är väldigt sån, men också för att jag inte hittat något intresse så här. Jag är ju inte med i något youtube-gäng eller så här på det sättet, och det har jag valt själv. Det är så jag vill ha det. Vilken hund är drygast att ta hand om? Greger eller Anton? PS, älskar jag. Vad gullig du är, älskar dig också. Alltså det låter ju drygt när jag säger det liksom. Det är ju såklart Greger, men det finns ju en förklaring till det, för att han är yngst och han har inte lika mycket erfarenhet i livet som Anton har och sådär. Valp är fan att ta i då, men unghund är han ju. Man får ju säga till Greger flera gånger om dagen, men man får säga till Anton då om man säger så. Hur trivs ni där ni bor nu? Det är så här, jag trivs svinbra här ute, det har jag sagt hela tiden, att såhär, också när folk har frågat hur trivs ni här ute på landet? Är inte ensamt? Och såhär, det är inte rätt att tycka att det är ensamt. Eller såhär, jag trivs jättebra här ute, och det är Nico också. Det är såhär, Nico tycker att det är lite jobbigt att vi inte har ett kök och eget badrum, och det är någonting som inte jag tänker på. Det är olika så hur man tänker och tar det. Men en sak som jag börjar känna nu den senaste tiden är att det är långt överallt. Vart jag än ska så är det faktiskt långt. Och det, jag kan inte gömma mig bakom det längre. Jag har ju alltid så här sagt det, men det är inte långt. Det är, jag menar, jag flyttade från Landvetter till Alingsås, och det är ju en uppgradering i sig. Men jag bor ju inte i Alingsås, det är ju lite utanför. Men i Alingsås så finns det ju Rusta, och det finns Ica Maxi istället för Ica Quantum, och Gemofix, och ja, det finns massa fler butiker i Alingsås än vad det gör i Landvetter. Men det är ändå, jag känner ändå det här att det är långt bort till allt. Långt till Eskil, långt till mamma, långt till Jenny, långt till, ja, lite segt faktiskt, det är det. Det var nog ganska käckt det här med att testa flytta ut på det här sättet. Jag gillar ju det här, jag gillar det här området, men kan man inte bara flytta GVG City hit och lite så, för jag menar, kommer du skaffa fler hundar i framtiden? Det kommer jag ju garanterat göra, men inte så när Anton dör till exempel. Han kommer ju dö först, Anton. Nej men gud. Ja, men om de kommer dö naturligt och av ålderdom och sådär, man säger, då kommer det ju vara Anton först. Och Anton är ju, som jag sagt många gånger, Anton är ju min hund. Och då har vi ju Greger kvar såklart. Jag känner inte att jag vill ha en till hund på mitt ansvar 100% som Anton är till exempel, precis efter att han har gått bort i alla fall. Både faktiskt, det kommer vara väldigt jobbigt känslomässigt. Jag vet inte hur jag någonsin ska kunna hitta en hund som kan ersätta honom. Men också för att jag, ja, men det är ju ett ansvar man tar på sig flera år framöver. Hur började du med YouTube? Var du inte rädd för folks fördomar? Det är inte för att låta så här, aha, och vem fan tror du att du är? Men vem bryr sig om fördomar? Vem bryr sig om vad folk tror? Kör bara, jag tyckte det var fett kul bara. Jag bara körde liksom så här. Och det är det bästa beslutet i mitt liv att jag har tagit. Har ni någon utlandsresa planerat? Skulle vara kul att se lite varierande content. Jag har ju faktiskt planerat, eller ja, jag har pratat en del om det med pappa och hans tjej, och eventuellt också kanske en av mina låtsasbröder. Det är inte helt säkert än med honom, men jag i alla fall, pappa och Sari, de brukar resa ganska ofta, speciellt till Thailand. De älskar Thailand, och det gör jag också. Och jag är i en situation just nu där jag också jättegärna vill resa. Det har varit i länge, men det finns inte riktigt någon i min närhet som har pengarna till det. Så därför har jag har ju rest tidigare med pappa och Sari, och jag gillar det jättemycket så här. Så jag frågar dem för ett tag sedan så här, när ni reser igen, kan ni säga till då? För då vill jag jättegärna följa med om jag får det. Det kommer bli nu här inom ett par månader, men jag är inte helt säker än så här på om jag kommer filma exakt allt på den resan, för att det är ju det här, det är viktigt att ha semester, det är ju det. Ni tror ju att YouTubers bara lever livet, och inte, det är inte alls kämpigt på något sätt.
Men det är ju tufft, alltså det är, man jobbar väldigt mycket. Jag älskar det, men jag tror det kan vara bra ibland att våga sätta den här. Nej, nu är det bra med jobb. Märker du att du får blickar på grund av att du har så smala ben? Lider själv av det och är rädd att folk, eller att bli dömd för anorexia. Alltså, jag märker att folk tittar på mina ben ibland. Precis på samma sätt som att jag ibland märker att någon tittar lite extra på mitt hår eller på min piercing här i näsan eller på mina kläder eller så här. Det är inte specifikt bena jag upplever att många tittar på. Jag tror också, jag kanske låter hård när jag säger det, men jag tror också att det här handlar mycket om hur man, alltså så här, jag har smala ben, jag vet om det, men jag rockar dem, jag står upp för dem. Det här är mina ben, jag tycker om dem. Och då, ja men det är typ som om jag trädde in på gymmet nu till exempel. Gymmet är ju kanske inte min starkaste sida, det är inte en plats jag brukar vara på så ofta. Då känner jag mig osäker och känner att varenda jävel tittar. Så jag tror, och jag säger bara det, att jag tror det finns vissa situationer där man tror att alla tittar när det egentligen inte är så, utan det egentligen grundar sig i ens osäkerhet. Och sen om det är så att någon, att folk faktiskt tittar, så behöver man inte alltid heller. Jag låter jättehård nu, men jag vill hellre försöka pusha istället för att, alltså förstår du, det är lite sånt, jag är bara sån. Det behöver inte vara någonting negativt för att folk tittar på dig. Och det är så här, är det negativt? Okej. Okay. Det är så här, vem bryr sig? Tycker du att jag är ful? Det är inte mitt problem. Tycker du att jag är vacker? Vad gullig det är. Typ när jag är på stannet till exempel, det är såklart, då det är ju ett tillfälle där jag får mest blickar, om man ska säga, om man ska dra ett sånt exempel, såklart då får du den nakna sanningen liksom. Och då är det, ja, då är det en del folk som tittar. Men det är ingenting som jag går runt och tänker på och så här, ja, titta då för fan. Jag rekommenderar dig som skriver det här, jag är så ledsen att du känner så här, att du ska gå runt och vara rädd för vad folk ska tro, för det är som jag säger, vem bryr sig? För det viktigaste är att du vet vad som är sant och inte. Du vet ju om du har anorexi eller inte. Så jag tipsar dig verkligen om att skit i, alltså tänk inte på det, utan försök istället att jobba på ditt egna självförtroende, om vad tycker du om dina ben och ditt egna, för det hjälper dig på alla sätt. Det skulle vara jätteroligt om du och Nico åkte airboard till Danmark, skulle vara jätteroligt att se. Ja, det här har jag pratat med er om, jag tror både på kanalen och på Instagram. Det är lite svårt att hitta ett sätt som verkligen så här, ja, det här är perfekt, för att det är ju det här med när man inte ska cykla till exempel så här, då får vi hitta någonting som är eldrivet och det ska laddas och det tar många, det är så här, man kommer inte långt på en laddning och det tar väldigt många timmar att ladda upp. Det tar fler timmar att ladda upp än timmar man kan ta sig på laddningen, förstår jag menar. Det är lite tricky att komma på det, men jag har fortfarande inte gett upp idén. Men det som jag kommer fram till än så länge är att jag tror att Segway är det bästa. Ja, Airboard är inte det samma sak. Jag tror att det är det bästa alternativet, för att den, för det första, per mobil, det hade varit fett kul, men jag kommer inte kunna, eller jag kommer inte använda den till någonting efter det. Alltså så här, var ska jag åka på den? Men en Segway kan man ju, den är smidigare och jag kommer använda den på ett annat sätt efteråt. Men jag vet inte än, alltså ni får jättegärna kommentera, för jag vill att det här ska hända igen, men jag kommer inte på någon bra lösning. Hiss eller diss på analsex? Jag är då inte en människa som är förtjust av analsex. Jag gillar inte känslan. Det känns bara som att man ska bajsa på sig då. Går du bara till frisören när du har ett samarbete eller betalar du för dina besök? Så här är det. Att, ja, till exempel när jag klippte mig senast, så la jag upp det på Instagram och skrev så här: tack. Och så taggade jag Creative Heads, det är en frisör som ligger i, det har precis öppnat i Göteborg. Och då var det för att jag och Eskil blev bjudna dit på så här, att de precis hade öppnat och de ville få dit lite folk för att det ska så här, ja men för att folk ska få ögonen dit och fatta att det har öppnat och så här. Vad säger man? Event? Ja, fan. Och då fick vi som present den gången att vi kunde komma och få en gratis klippning. Och jag kände häromdagen att jag behövde klippa mig och då använde jag helt enkelt bara den. Men Hair Angered är ju den, alltså det är ju, de är jätteduktiga på Creative Heads, inte alls, det är inte så. Men Hair Angered är ju den, det är ju min frisör, det är ju dit jag har gått länge, i över ett år. Och när det kommer till dem så blir det att, nej, jag betalar inte för mina, för när jag går till frisören, för att jag går alltid till Hair för att det är min frisör, precis som att du säkert också har en specifik frisör som du går till. Och jag har blivit både deras vän men också deras samarbetspartner. Liksom, jag kommer hit och bara, hej, jag ska fixa mitt hår idag, och de säger, de vill inte ha någon betalning för att jag betalar via reklamen då som jag gör. Men jag går ju såklart inte till frisören bara och gör någonting bara för att det är ett samarbete. Det är inte så, så hänger det inte ihop. Tycker du att det är jobbigt att tänka på att Nico har ett förflutet med andra tjejer? Nej, alltså det är klart att det hade varit drömmen om jag hade träffat en kan och han inte hade varit kär i någon tjej innan. Han inte ens rört en tjej, inte legat med en tjej, ingenting. Men nu var det i alla fall så i vårt fall att när vi träffades var det ju ingen av oss var oskulder eller så. Jag har ju också ett förflutet med andra än Nico, om man säger så. Och jag kan ju inte bli grinig nu för att, ja, vad fan håller du på med den där jävla tjejen? Han visste inte att jag ens existerade. Samma sak är det ju andra hållet. Hur går det med lasningen du gjorde för att ta bort hår? Funkar det? Det här nu är det, nu är det dags att ta upp det, för det är så många som frågar angående detta och jag förstår det. För jag gjorde ju det här lite grann som en serie på kanalen. Jag kände där i början att det faktiskt fungerade. Jag behövde inte lasa, eller jag behövde inte raka mig alls
ofta det växer liksom inte ut så fort. Så det är inte det att jag, det har jag inte ljugit om när jag har sagt det i de videorna. Men nu har det börjat komma, nu är det tillbaka igen till där jag var innan jag började lasa. För att jag inte, för jag har inte lasat på ett tag. För att jag tyckte att företaget, de var lite veliga. Och det kom aldrig till skott med att fortsätta göra behandlingen och så här. Och till slut så tröttnar jag också. Så att jag har inte gjort färdigt behandlingen. Så jag kan inte säga hur det exakt blir när man har gjort färdigt. Tycker du att cannabis borde legaliseras? Kul att höra dina tankar kring det. Åh, vad tvek på den alltså. För att ni, det jag har sett av cannabis är ju att folk är så här och trötta dagen efter. Och inte riktigt med i matchen. Och jag låter så jävla redig. Jag har lite svårt att se hur det ska fungera i ett samhälle. Och så lätt att det spårar liksom. Att det, om det är helt legaliserat och det är helt okej. Då känns det som att då kommer ju för fan folk röka hela tiden. Hur ska det? Nej. Så jag vet inte. Men samtidigt så har jag har ju testat att röka. Det har jag ju. Men jag har aldrig fastnat för det. Det är så här, smakar skit. Det luktar skit. Och sen så jag på alla sätt, jag gillar inte att vara onykter. Eller ibland så kan jag väl få för mig att dricka lite alkohol typ. Men jag är inte intresserad av att bli bäng. Eller bli alldeles för full. Eller så här, jag dricker typ, när jag är ute och dricker, så dricker jag typ 5 cider. Kan du stå på händer? Ska jag visa eller? Eller jag står på händer, då får jag ta det jävligt lugnt. Jag kan stå på händer om jag har stöd bakom då. Jag har inte gjort det på länge, så om jag ramlar och knäcker nacken då är det, får ni ta ansvar för det. Låt bara köra. Helvete, hur gör man? Okej, vänta då. Ja, för fan, man kan ju. Vad är meningen med livet enligt dig? Meningen med livet enligt mig då. Det är att göra det man vill göra i livet. Sitt inte hemma och ha tankar om någonting du vill göra. Men du gör det inte för att du inte vågar. Gör det du vill göra i livet, för helvete. Nico, vart håller han hus? Syns knappt i dina vloggar längre. Jobbar, vill inte vara med? Frågetecken, tell us. För det första så jobbar han jobbar en del. Det gör han. Han har ju varit med lite så här. Det kanske, alltså det har han. Det är klart att han är inte med på samma sätt nu som han var när vi hade kanalen tillsammans till exempel. För att nu måste han ju tjäna pengar liksom på ett annat sätt. Men del av det liksom, han jobbar och sen han är med polare. Han har sitt liv och liksom vi har vårt privatliv också. Så att säga. Jag tänker mig att vi avslutar här nu för idag. Jag vet inte hur ofta ni vill att jag ska göra såna här videos där jag svarar på era frågor. Jag tänker mig också kanske att det är lite beroende på, ibland kanske ni har fler frågor eller såhär. Men jag tänker typ kanske en gång i månaden. Låter inte det rimligt att man gör att jag svarar på frågor angående mig en gång i månaden. Tryck på like i så fall. Så vet jag om det. Och så ses vi helt enkelt i nästa video.